Hallå, hallå. Idag är det nyårsafton 2021 och jag tänkte göra årets sista flygning. Jag har tagit mig ut till en sjö som jag brukar fiska på sommaren och igår var jag och kollade isen. Den var 15 cm och så var det en 3-4 cm snö på, men i natt har det varit så varmt så det är bara isen kvar, ingen snö. Så vi får väl se hur det går. Det är ganska blött på isen så vi får se om det påverkar någonting. Vilket drag det är den här med 4S alltså. Det är helt sjukt. Jag har en looping. En liten sån. Och sen en roll. Seglar fint. Jävla drag på full gas alltså. Ja, det var en touch and go det. Vad jävla studsande. Försöka få en landning utan studs. Det blir en studs där med. Den var bra. Så dålig landning kan vi inte ha. Se om den här blir bättre. Ah, det är lite studs där med. Det var precis. Ja, det gick ju bra det där. Det är alltid kul att kunna åka hem med ett plan som är helt. Så med denna flygning 31/12/2021 vill jag önska alla jag känner ett gott nytt år. Ha det så bra. Hej då.